Det är ju helt klart att jag måste göra det. Jag vet inte om det krävs några avancerade danssteg direkt, utan det är nog mer bara något mentalt att jag måste våga och inte stå där som en stel och la pinne i breda. Det blev jättebra. Du kommer längre och längre fram. Du är snart längst fram och tror på dig. Kan tack så mycket. Jag är jättenöjd med mitt framträdande förra fredagen, och ikväll så vill jag försöka upprepa det och kanske göra det ännu bättre. Vi får se när det är dags för Robin Bengtsson med Natalie Imbruglias Torn. But I saw a girl brought to life. Was warm, she came around like she was dignified. She showed me what it was to cry. Well, you couldn't be that girl that I adore. You don't seem to know, don't seem to care what your heart is for. Well, I don't know her anymore. There's nothing where she used to lie. Our conversation has run dry, and that's what's going on. Conversation has run dry. That's what's going on. Nothing's fine, I'm torn. I'm all out of faith. This is how I feel. I'm cold and I am shamed. Lying naked on the floor. You're a little late. I'm already torn. Robin Bengtsson med stortån.